Jag kommer att sätta, det finns massa olika sätt att använda slags API. Alltså varning, det kommer att ligga ganska mycket kod nu när jag kommer att titta på. Jag kommer att jobba i en miljö som heter Node. Därför kommer jag också pyssla med lite, ni kommer se lite sådana server meddelanden. Jag sätter upp en lokal server helt enkelt för att kunna köra den här botten och låtsas att den är på internet fast den inte är på internet. Det kan ni bortse ifrån, det är liksom inte specifikt för Slack. Utan jag hoppas kunna visa lite hur man kan interagera med API för att få en trevlig bot i sin på sitt Teams-kanal. Grundinställningar som man måste göra. Det finns, ni har sett några exempel på sådana slackbottar som använder kommandon. Så i alla fall med Sourbot tror jag. Det är den enklaste formen av bot som är superanvändbar och det är också den vanligaste formen. Vill man lägga in knappar och mer interaktiva meddelanden hos botten så måste man dock välja vägen genom en app. Så det då har jag förberett här genom att fylla i såna här tråkiga client ID, client secret. Ni som är programmerare känner igen det här. Ni andra får stå ut lite grann. Jag kommer kalla min app, har jag döpt till Appson som ni såg. Min bot kommer heta Cat i brist på fantasi och men inte brist. Av tid på internet. Det här är en auth URL som jag behöver och den här också då för att kunna ta emot interaktiva meddelanden. Jag ska bara kolla att den här kör igång. Den verkar köra igång. Ska jag bara... Fast det gör den inte alls. Så... Jag har fått en ny URL som jag lite snabbt måste lägga in här ändå. Har jag inte... Så. Vänta, nu. Så. Härligt. Har vi ju Cat här. Jag har redan bjudit in Cat till den här kanalen om jag skulle skapa en ny kanal. Så har vi Cat här också. Och då har jag gjort så här. Som sagt, om ni känner er hemma i Node. Jag har en package. Jag har valt att använda mig av BotKit. Som är ett bibliotek för Slacks API. Slack har ett eget Node-bibliotek, men det är inte lika väl dokumenterat. Och dessutom så är BotKit ett standard-bot-ramverk som man även kan använda för Facebook-bottar och Twilio-bottar, som ni också har hört om idag. Så jag tänker att om man jobbar med BotKit och gör till exempel en Slack-bot i det så har man redan en erfarenhet av det ramverket för att sen kunna jobba lite snabbare och enklare med Facebook-bottar eller Twilio. Jag har också testat med en grej som heter Cleverbot. Jag tror inte att vi kommer gå in på det idag. Och sen har jag någonting som heter Request som jag kommer gå in på lite senare. Här är min stora bot-fil. Det är här jag definierar alla beteenden. Till att börja med har jag då hämtat in det här biblioteket BotKit. Jag har angett klient-ID och klient-secret som ni såg att jag hämtade från Slacks API-konsol på deras hemsida. De ska man aldrig ange så här. Jag har gjort det ändå för att jag inte orkade hålla på med variabler. Och också för att det här ska ju inte pushas upp någonstans. Så att de här liksom tokens kommer inte dyka upp någonstans. Jag kommer också radera den här appen efter den här sessionen. Så det är ingen idé att ni försöker memorera det. Request är en liten helper som jag använder för att jag ska kunna
parsa URL:er och få ut JSON-data från dem i Node. Jag har valt för min bot Cat ett litet enkelt API som är skapat av några Reddit-användare som heter Cat API URL. Det enda som händer som man får av det här är liksom en random fact om katter. Det är vad den här botten ska börja med att göra nu för oss. Den här botten som jag kommer pilla med nu kommer inte vara särskilt produktiv, inte så himla mycket ROI och ja, helt enkelt inte kanske jättemeningsfull, men den kommer innehålla liksom interaktivt och sen kan ni själva fantisera om hur ni skulle kunna använda det här i er organisation. Eller så är det väldigt härligt med också bottar som bara inte bidrar så mycket. Ja, och sen har jag, oj, det här är en kval. Jag försökte bygga en, jag ville att katten också skulle kunna liksom översätta med Urban Dictionary, om ni känner till det. Men översättningarna eller definitionerna är väldigt sällan safe for work. Så det blev inte så bra ändå. Så ni får se något annat istället. Så den ska inte vara med längre. Buildbots. Då har jag liksom en controller som jag bygger och använder det här kittet, botkit, biblioteket. Konfigurerar mig då de här variablerna jag satt här uppe. Och så anger jag scope. Och det är, om ni såg den här lilla auktoriseringsprocessen jag gick igenom, så är det jag godkänner scopet bot. Det är det jag kommer fråga efter och det är det jag använder den sen godkänner. Så det anger jag här. Det är de här raderna. Det här är ännu mycket enklare om man då inte skulle använda sig av en app utan göra en sån enklare bot, så att säga. Samma sak med följande rader. Det här är att jag måste sätta upp en webbserver och kommunicera med appen. Som bara är där för att den här appen behöver ha webhooks. Liksom. Och den ger lite fel med denna. Så det, de här är lite så... valfria. Det här är lite kod som kollar om en annan bot körs eller har ett RTM-event som kör. Men det är också lite, det är fin kod och den här koden är inte i sin helhet fin. Så att det är skit i det. Det är inte roligt ändå att titta på. Här däremot, här skapar jag en bot. Jag har liksom definierat de här. Nu bygger jag upp en bot med create bot. Det här är funktioner som är i botkit. Och de är generella för alla typer av bottar man skapar via botkit. Om det är en Facebook-bot eller Twilio eller någonting annat. Sen hos botkit, beroende på vilken miljö du vill göra en bot i mitt fall Slack, så finns det då också specifika botfunktioner. Jag start RTM är en sån. Det är en Slack-funktion som RTM står för real-time messaging. Så RTM kollar hela tiden varje gång någon skriver, varje gång någon loggar ut, varje gång någon lämnar en kanal eller går in i en kanal. Postar ett meddelande, postar en bild. RTM loggar liksom hela, eller läser av de händelserna hela tiden. Och det ska vi använda för att vår bot ska kunna veta hur vad den ska svara på. Så bot start RTM, här börjar vi lyssna. Och så har vi först det här. Controller hears. Det är vad vi lyssnar efter. Hello, det är vad jag skriver. Det kan man ange som en array här. Det kan man flera saker. Jag skulle också kunna kolla efter good morning. Och sen nästa array här, eller samling med data, är på vilket sätt de här sakerna ska höras. Här har jag skrivit mention, vilket man kunde se då här. Hello, cat. Miau, svar. För att jag skrev hello, mention. Nu la jag till good morning här också. Eftersom jag måste ta om servern för att den ska liksom... Nu kör den med den gamla koden.
men så att ni ska få se exempel på det. Här är också definierat, först reply, ser ni där, det är vad botten svarar när den hör hello i en mention till mig. Text, miau, den såg ni. Icon emoji, smiley cat, det är den här då. Jag skulle också kunna sätta ett temporärt namn för den. Om jag inte vill exempel att det ska stå appson, utan jag vill att det ska stå cat. Det ska ni få se ett litet exempel på nu. Jag ska in här och så tar vi fram. Nej. Ja, men vi går vidare. Det blir kul. Ja, som ni ser så har jag ju för kodat kod. Så. Vi kan fortsätta med hello. Så. Så vi säger fortfarande hello. Men nu har jag liksom utökat alternativen för i vilken kontext jag säger hello. Vilket gör att botten ska svara vid fler, i fler kontexter. Utöver en direct mention så är det också utöver en mention så är det också i en direct mention. Vilket jag tror är om jag pratar till den i chatt med den. Direct message är privat meddelande. Ambient är om jag bara säger hello utöver att nämna cat överhuvudtaget. Det är ju lite kul för det här experimentet, men det skulle till exempel vara jätteirriterande att ha en bot som reagerar varje gång de säger ett ord som är ganska vanligt i en kanal. Och speciellt om den svarar med någonting så dumt som fakta om katter som den här kommer göra. Men ja, så jag kommer faktiskt ta bort den nu. Bara för att ni ska se. Ja, och här är då koden som ni ser har ju liksom, det här känner ni igen från förra om ni kommer ihåg det. Det är själva reply. Text är variabeln fakta som jag kommer återkomma till. Här har jag specifierat channel. Jag vill att appen botten bara svarar i en specifik channel för att, eller en kanal för att hålla det lite mindre stökigt med kattmeddelanden. Jag har gett katten ett nytt namn så att det inte längre ska stå appson när den svarar. För att fortfarande behålla emoji smile cat. Och här uppe pratade jag om att jag hade använt en liten helper för att kunna läsa av URL:er. Den heter request. Här är URL:en för cat API. Den heter cat API URL. I request så kör jag cat API URL. Jag vill returnera den som JSON. Får status på hur det gick och om det inte blev några felmeddelanden. Och det gick bra så får jag tillbaks faktan. Det är den första värdet i det returnerade objektet som är faktan. Så där har jag lagt den i variabeln fakta. Det ska ut som ett textmeddelande. Så nu ska vi prova det här. Håll tummarna. Just det. Och sen måste jag nog göra så här, tror jag. Så, vad skrev jag nu? Vad fick jag skriva någonstans? Ja, mention ska räcka. Hello, cat. Informative cat ger mig ett ganska ointressant fakta om katter. Eller det var ganska intressant. Så kan man göra lite, det finns ju liksom, dels kan du använda de här sakerna som är specifikt för Slack. Att du har en emoji, du har ett användarnamn, du vill definiera vilken kanal den här ska prata i. Men sen finns det också en massa olika paket i, du kan använda JavaScript som det är om du har någon kunskap som JavaScript för att formatera informationen innan du ger den till en Slack, skapar en variabel av den och presenterar den i Slack. Jag tänkte att vi bara testar lite använda to uppercase som helt enkelt gör hela texten i caps lock. Vilket är lite störande och lite skrikigt. Så vi döper också om katten till loud informative cat.
Så då har liksom fact gått igenom den här funktionen, förändrat sig och sen, men den ligger fortfarande kvar där liksom. Vi provar igen. Han vill ha det för mig, det är okej. Det här kan man använda delvis för att kanske nyansera sin bot, men också för att ha en bot men som ser ut eller som upplevs som helt olika bottar i kanalen. Man skulle kunna ha att olika typer av information gestaltas av olika emojis och olika usernames och pratar i olika kanaler. Ett sätt att kanske förenkla eller göra det krångligare, jag vet inte. Det får man, det är lite tycke och smak kanske. Och tid. Nu hoppar vi jättemycket vidare. För nu tänker jag att jag ska visa er ett mer interaktivt meddelande. Vi kanske inte vill att den här katten helt oannonserat berättar en massa saker om katter för oss. Utan vi vill att den artigt frågar oss först. Så då ska jag göra så att den här botten beter sig på det sättet först. Stänger ner den här servern bara så. Då heter det i... Det BotKit gör är att den använder slags APIs då, funktioner. Den har döpt om dem någorlunda. Men Interactive Message Callback representerar en specifik API-metod hos Slack. I konsolen så ser man vad det är för API-URL liksom, som ropas med de här olika funktionerna. Så att det är ett ganska bra sätt om man vill kolla upp i slags API exakt vad det är som händer. Eftersom det inte alltid heter samma saker i BotKit. Men BotKit har en on-interactive message callback. Vi börjar med den för det är en callback. Eller vi börjar inte med den för det är en callback. Här, då är vi här. Controller here, så då lyssnar vi igen. Jag ska inte ha någonting här. Nu vill jag, och det betyder att vad jag än skriver så kommer den här botten att ge mig ett svar. Ganska irriterande, så jag ska se till att den bara gör det i ett direktmeddelande. Kanske också en mention i och för sig. Det kan ju vara snällt. Så. Icon emoji har jag satt till den vanliga katten. Username cat nu bara. Vi kan byta polite cat kan vi. Och så ställer och då använder jag då attachments i det här svaret och så kan jag formatera den här frågan lite mer interaktivt. I det här fallet har jag valt att addera två knappar, type button, value, text alltså som label. Och vad de heter och de här värdena. Det behöver jag för att identifiera dem senare. Vilket callback i det jag ska ropa på. Titel. Wanna hear a funny cat fact. Callbacken är här. Ja, så här helt enkelt. If message actions name. Här har vi message actions name. Är yes. Då kör jag den här request cat upp i URL som ni såg tidigare. Jag har bytt ut... Jag tar det senare. Men jag har gjort så istället att nu är det i callbacken jag definierar svaret. Eftersom det är det jag ropar på när jag trycker på knappar. Förlåt för det här tråkiga momentet. Kunde ha skrivit en mycket bättre oath. Så där. Då ser det ut så här istället. Och det här ger ju en möjlighet.
jag kommer inte göra det, jag gör inte det i det här exemplet, men ett toppen, en toppengrej att använda det här till exempel är, skulle kunna vara logga data som är liksom utfrågad från medlemmarna i den här kanalen. Man skulle kunna ha någon typ av så här, hur mår du? Bra, dåligt på en skala. Och så får man svara på det. Kanske anonymt som medlem i den här organisationen. Och sen skulle man ju kunna göra någonting med datan om man märker att vissa, till exempel i en projektkanal, om man alltid ställer den här frågan till exempel i en projektkanal, så skulle det kunna vara, är det här projektet kanske väldigt stressigt den här perioden? Det är ett kanske mer vettigt sätt att använda det här. Jag vill bara ha kattfakta, så jag säger yes. Oj då. Prova igen. Så nu fick jag ett kattfakta. Och som ni såg här, det som inte hände här eftersom det blev ett felmeddelande är att, men i och med att jag använde en istället för att använda ett vanligt reply i den här callbacken, så använde jag reply interactive, vilket gör att den ersätter frågeformuläret med svaret. För att man inte ska kunna, dels är det lite fel hantering att man inte ska kunna svara flera gånger. Vi har också, ni ser att jag har en if actions name yes. Bara för sakens skull så kan vi testa och se vad som händer om jag väljer nej. Just det, okej. Oj. Hello cat. Nej, nu verkar jag ha lite slött med. Nu. No. Jag blir ledsen katt. Så det är de enklaste exemplen, antar jag. Det ser ju lite stökigt ut, kanske, om man inte är van vid kod med de här. Men det här är det här request till exempel är väldigt mycket så här, ett standard sätt att parsa information från till exempel en API. Så det är det som är fint då med Botkit och till exempel då request är att du kan göra det här i Node för till exempel en Slack-bot och sen kan du göra ungefär samma saker för då en Facebook Messenger-bot eller en Twilio-bot. Då har du lärt dig det gratis medan du gjorde någonting för Slack. Jag har en. Nej, jag vet inte, jag kanske slutar där. Ja. Så. Tack. Tack. Jag har ingen mic längre. Jag tar bort den. Men du kan. Nej, men frågor till Sanna, finns det? Ja. Du tänker med time, eller vad säger jag, förlåt. Med, ja, precis. Det finns ju den som bygger på att du har liksom ett kommando, ett snedsträckkommando och sen hämtar ut och sen får information tillbaka. Den kan man ju konfigurera antingen alltså väldigt enkelt med UI inne på Slack, men det kräver ändå att du går in i den API-hanteraren där bak. Liksom. Men du behöver inte lika mycket kod om du bara vill till exempel ha ett ordsvar eller en länk skickad tillbaks. Det finns ju också miljöer som till exempel inte är, du skulle kunna göra någonting med POP, alltså andra programmeringsspråk som du är mer bekväm med. Botkit är ju bara ett bibliotek för ett sätt. Jag undrar, conversational interface, du tänkte på prat med munnen typ. Munprat. Det vet inte jag. Är det Sonja som pratade sen idag kommer prata om conversational interfaces. Men ja, det krävs ju ett till lager. Det måste ju ha någon slags API-förare där som tolkar det
till text, för det är ändå texten man kan analysera. Ja, jag tror att vi får vänta nästan på Sonja som kan förklara det där så väldigt mycket bättre än vad vi kan killgissa ihop. Eller jag. Någon mer som har en fundering? Det blir ju kopiösa mängder bottar här klockan 2 igen. När Darius ska se mig och Fredrik Mjelle ska prata om bottar. Jag har aldrig gjort en Twilio. Jag har gjort massor med Twilio-bottar. Som funkar. Den här har jag gett upp dock. Men jag tror att det är tvn kanske som är trasig. Den har varit med ett tag. Men Twilio funkar på ganska precis samma sätt. Man sätter upp ett telefonnummer för antingen samtal eller för sms-meddelanden på Twilio. Deras liksom vanliga webbsida. Och sen väljer man vart det meddelandet ska skickas. Ja, inte det. Men man sätter upp en egen endpoint ungefär som Sanna har gjort i sin Node-applikation här. Så sätter hon upp var hon vill ta emot och lyssna på saker. Så gör man på samma sätt på Twilio. Man sätter upp var man vill att ens logik ska köras. Liksom. Och det kan ju vara på sin egen server eller på sin Mac eller på Heroku eller vart man vill. Där man kör sin datakod. Och sen svarar den tillbaka med någonting. Så det är egentligen samma sätt att man har ett request. I det här fallet kommer det från Slack. Men det kan vara från Twilio eller från Facebook Messenger. Och så har man ett respons som man skickar tillbaka med svaret helt enkelt. Med text. Det man kan tillägga att det som är härligt med Node är att det finns väldigt mycket färdiga paket för att hantera data och information i Node. Så att jag har ju liksom den här bot-kitten för att bygga upp min app och för min bot och för att lyssna på i den här miljön om vi säger att det är Slack för vad jag ska göra. Men sen kan jag ju ha Google Translate har ju ett bibliotek i Node liksom, som jag kan använda för att översätta texter på olika språk och sen mata ut dem i Slack eller någon annanstans. Finns ju också ett text-to-speech-bibliotek också i Node, har jag sett. Jag vet inte hur bra det är. Liksom. Det finns sentiment-konverterare också, eller som känner av sentiment i texter. Skulle man också kunna ha, kanske för att ha en bot som returnerar någonting beroende på om det är en glad eller icke-glad text och så vidare. Måste botten vara inbjuden för att funka? Ja. Det går att interagera med den personligt efter att den är inbjuden i en kanal. Men den måste börja med att inbjuda den i en kanal. Ett sätt att lösa det på är ju att när den initieras säga åt den att bjuda in sig själv eller liksom gå med i en kanal skulle man kunna göra till exempel. Ja, IRC är ju underbart för att där har det funnits bottar hur länge som helst. Så att väg in och ut. Ja, BotKit, jag vet inte. Har du kollat? Just BotKit finns inte, men jag vet att det finns. Jag satt faktiskt och läste om det tror jag senast igår. Om att det var någon som hade, skrivit en kommentar till någon issue-tråd på GitHub. Bla, bla, så. Men som var typ, I can't believe this is still so much easier in IRC. Så... Ja, det är synd bara att ingen hänger där längre. Eller gör folk det? Jag vet inte. Det finns säkert några. Man kan ställa in sin Slack att ha IRC-protokoll. Man kan konfigurera Slack att funka över IRC också, säger Karl.